här i Portugal. Något som heter Peniche. Det är på en strand som heter Supertubus. För att uppleva en boxsurfingtävling på ASP-touren, världscupen. Vi kom igår lagom till kvartsfinaler, semifinaler, finaler. Otroligt bra förhållanden. Det var 3-4 meter tubande vågor. Och i finalen hade vi Kelly Slater och Adriano Sousa. Och det var otroligt bra förhållanden. En av de bästa förhållanden jag någonsin sett i Europa. And the 1 minute last feeling. Okinawa.